Hufflor. Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hallå, Charlie! Hej, Molly! Hej, Bing! Hej, Bing! Hallå, Bing! Hej, Nicky! Någon verkar bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja! Bing! Namn. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Bullerbo, skuttesmosh. Pando bando. Bingeli bing bong. Nej, inte så. Kolla, dubbelkullerbytta. Skutte kan svorsa. Smosh. Bing, vi leker något annat. Ja, kul! Du kan inte ta mig! Jag kan! Nähe. Kom hit, Pando! Snart kommer jag och tar dig! Oj! Bingeli bing bong! Jag heter Bing, inte Bingeli bing bong. Jag vet, men Bingeli bing bong låter ju så roligt! Jag heter Bing. Okej, jag ska inte säga så till dig. Kom nu, fånga mig! Nu kommer jag ta dig. Kom hit, Pando. Bingeli bing bong! Pando, du ska sluta säga så. Bingeli bing bong? Ja, jag vill gärna leka med dig. Men du får sluta säga så. Okej, okej. Vad vill du leka för något då? Jag vet! Vi bygger torn av klossar! Okej. Okay. Mitt torn kommer bli högst! Nej, mitt. Bingeli bing bong. Bingeli bing bong. Pando! Vadå? Jag säger inte! Till dig. Jag bygger bara. Bing! Flopp! Flopp! Jag vill att Pando ska gå hem. Oj, jaha. Och han är inte snäll. Flopp! Bing skrek åt mig. Och han välte ner mitt torn. Det var för att du fortsatte säga det. Hoppsan, det låter som om ni två har det lite besvärligt idag. Ja. Tror ni att ni båda kan hjälpa mig att förstå vad som hände? Bing slog om kull mitt torn. Ja, men Pando sa hela tiden Bingeli bing bong. Pando, han kallade mig Bingeli bing bong, Bingeli bing bong, Bingeli bing bong hela tiden. Och jag heter ju Bing. Så är det inte till dig ju. Joho då. Nähe då. Jaha, det låter som om ni båda känner er ordentligt arga. Jag vill inte leka med Pando längre. Jag vill att han ska gå hem. Ja, och jag vill också gå hem. Bra. Bra. Det var ju synd. För mig lät det som om ni båda hade väldigt roligt. Ja. Fast, om ni båda är överens, kanske det är dags att säga hej då. Jag ville inte, Flopp. Men Pando fortsatte säga det. Men det var bara på skoj. Rytmiska, fåniga ord är roliga. Precis. Men inte om de får din kompis att bli ledsen. Just det. Gjorde Bingeli bingbong att du blev ledsen, Bing? Oj. Förlåt, Bing. Förlåt att jag slog omkull ditt klosstorn. Så, nu känns det väl lite bättre, eller hur? Kan vi sjunga Bingeli bingbong-sången igen? Nej, Pando. Pando, vet du, istället för en binglig-sång kan vi sjunga en saklig-sång. Åh, vad är en saklig-sång? Jo, det är en sång om en sak, som den här stolen. Jaha. Jag undrar om den här stolen skulle bli ledsen
om vi tre skulle sjunga en rolig stolsång? Stolar kan inte bli ledsna. Ja, men i så fall kan vi ju sjunga en rolig stolsång. Eller hur? Stolig, stolig, stol. Rolig, stolig, sol. Rolig, solig, stolig, stol. Jättebra, Bando. Rolig, solig, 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 stol. Åh, jag vet. Floppe, droppe, ploppe, flopp. Är jag en sak, Bando? Åh, nej, förlåt. Förlåt, flopp. Jag vet. Klosse, blåse, gosse, kloss. Glosse, blåse, gosse, kloss. Klosse, blåse, gosse, kloss. Se där. Nu känner vi oss alla mycket gladare, inte sant? Ja. Då så. Någon som är sugen på en morotsbulle? Ja, tack. Oj, vad gott. Ja, tack. Morot, morot, morotsbulle. Morot, morot, storfotsbulle. Den var inte dålig. Kom då. Nu går vi och tar oss varsin morots, morots, storfotsbulle. Morots, morots, storfotsbulle. Hej, jag lekte med Pando. Och vi svorsade. Och sen lekte vi kull. Men Pando sa hela tiden bing-bong. Och jag gillar inte det. Och han bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Jag frågade Flopp om Pando kunde gå hem. Men då sa Flopp att vi kunde sjunga en saklig sång. Istället för en bingling-sång. Det kan vara kul att sjunga fåniga ord ibland. Men inte om de gör en kompis ledsen. Bingli bingbong. Det är ingenting för Bing. Morot, morot, storfotsbulle.